Men tjena, tjena. Idag är det den 18 april 2023. Idag, då blir det grillning. Jag tror att i fjol så grillade jag första gången på, vad säger man, våren alltså. Premiärgrillningen vart i maj. För jävla sent alltså. Det går inte. Idag var det ju jättesoligt och fint här uppe i Jämtland, i Östersund. Jag tror det var kanske 15 grader i solen och så här. Det vart ju molnigt just nu. Men vi kör. Ja, som ni ser så har man ju sina saker kvar här då. Lite gamla campingstolar, ett bord vi köpte i fjol på Rösta. Mycket bra. Står en gammal lekstuga här. Perfekt att ha sånt där grejer där. Fräscht ut. Eller vet det. Glömde nog att borsta den sista grillningen i fjol. Någon som vet om man tar upp en sån här jäkel eller? Nej, jo. Ah, det gick ju nästan. Fan alltså, amatörmässigt. Nu jävlar. Nu jävlar. Alltså. Änglamarks HV idag då. Ska vi se om vi kan få någon fjutt på det här då. Jag brukar köra tänd briketter. Så. Ligger den där då. Dosar. Nu blir det drinkverkstad här. Nu ska ni fan få se hur man blandar en god drink, jävel. Kylbag. Nu ska vi se vad som blir. Allt det där. Det här blir ganska intressant. Ska vi se om man gör en Negroni. Min favoritdrink. Eller favoritcocktail. Glas som är frostat, lägga i frysen. Stor isbit. Citronzest. Kan vi ju göra sådär med just nu också. Lägga den på sidan. Börja med gin. Vart går de i det här fallet? Brukar pröva olika. Har vi en rea. Campari. Åh, här är det fina rea. Rea där också. Centiliter alltså, snackar vi. Sen lika. Alltså 3 centiliter av en röd söt vänt. Så det är en ganska enkel drink att göra. Det måste man inte misslyckas. Den är inte för alla, har jag verkligen upplevt. Jag drack den en gång och sen tyckte jag att den bara blev godare och godare. Kör om en sväng. Den verkligen blir kall. Apelsiner och citronzest i mitt bästa planering på den här. Kör sådär, få ut lite oljor. Ner med den. Skål. Fyll med här också. Oh. Men du, jag tror det här är... Det är något speciellt, den är spritig men jag älskar att dricka den. Nej, fy fan alltså. Sista drack en sån här nu var väl kanske en månad sen, så att en i månaden blir det nästan här. Ja. Nu ska vi se att, vad säger jag? Se så att det blir någon glöd här också. Ja, nu måste jag nog på med lite galler här snart då. Skit. Ja, men vi presenterar väl ny gamla vännen här. Jag vet inte. Tja. Nemo, ja. Trevligt. Trevligt som fan. Det är du som kör skateboard och longboard jättemycket. Longboard, ja. Alltså det är jävligt coolt det.
Jag får ta lärare någon gång. Ja, hela Östersund vet du. Jag vill, det må vi göra. Lära dig åka långvarig. Ja, satan. För alltså, det, vad var det du sa? Det finns inte en gata du inte åkt på. På Frösön eller? Det finns en gata som jag inte åkt på med tanke på att den är lite för brant för mig än så länge. Ja, men i sommar ska jag lära mig att slida så jag kan ta den backen. Men det är... för dig, det finns... Den gatan kommer nog vi inte kunna ta i sommar om jag ska lära dig. Nej, det känns... Sådär. Nu ska vi även smasha de här hamburgarna på... Vilket gourmetstål gjort i, var det Norrbotten? Så det här är prima svensk kvalitet. Ska vi se om vi får till den. Det väger ju något så jävligt. Gjort pizza på en gång i ugnen. Så det är jävligt grymt. Alltså, det är lite mindre. Men det ska vi prova nu. Ska vi se här. Premiär. Vi lägger väl det typ, ja, kanske där. Helvete vad varmt det var där. Så att när det är klart så då är det inga händer här när jag äter i alla fall. Och just det, är du ny på den här kanalen så får du jättegärna prenumerera om du vill se mera vloggar. Jag gör mest vloggar just nu. Jag försöker att lära mig allt som har med att skapa videos och filmskapande att göra. Lära mig YouTube och hit och dit. Så ge en like och prenumerera. Och så precis kom solen fram. Men det enda som är här där jag bor, det är att vi inte har någon kvällssol riktigt. Det är det enda som är. Men, nice och grilla. Kanske ovanlig tisdag, men man ska njuta av livet. Skål på er. Okej, det gick ju jävligt fort det där då. Då ska vi se. Moments of truth. Det är satans vad det var varmt här alltså. Oj! Yes. Jag har aldrig gjort det här förut, men stekhällen är varm i alla fall. Så. Det blir jävligt bra att få kameran om man kan. Det är bra. Testar vi den här då. Ingen bra grej om någonting åt helvete heller. Oj. Ja, det där var lite varmt. Det gick ganska bra. Det gjorde det. Det kommer att gå jävligt fort. Bara behövt ha det på, kanske 10 meter, inte... Jag tror de här ska vändas snart. Men det är nice, det ska ju vara varmt. Detta var fina. Det var nog lagom bra värme. Den här funkar jättebra det. Nej. Åh, oh, fuck. Jag tror man skulle ha. Det funkar ju bra inne i min stekpanna. Åh, jävlar. Det är världens minsta grill. Det finns så stabil. Och så testar jag ju Väddö gårdsmejeri. Jag har ju en bra källa här på min syn. Annars ska jag köra Icas. Den är ju svensk, allting. Och det är ju alltid bättre. Det känns bättre också. Så grym. Ekologisk burger cheddar pepper jack. Just den här har jag inte provat. Kör en dubbelost. Jävlar. Hellmansmajonäs i botten. Sen har vi röd lök. Någon yellow mustard. Den här köpte jag. Annars kör typ Jonas. Lite ketchup. Inte för mycket. Det ska inte vara för mycket av någonting. För det blir ofta... Ja, men det blir fel. Det där är standard för mig. Ibland kör jag hemmagjord dill pickad gurka. Men, och bröd med Coops briochebröd med sesamfrön på. Jävligt god.
Ska vara en provsmakning. Alltså, får du med den där då? För den syns. Yes. Syns det? Ser jättebra ut. Då kör vi då. Var försiktig så du inte får på byxorna. Mm. Alltså, jävlar. Den här var bra. Det här är fan livet. Börjare helst på grillen. Då köper ni nötkört. Svenskt. Nu körde vi Nylena Hugossons. Annars brukar jag köpa från Ängefark. Det har en... jag tror det har högre fetthalt än vanliga vanligt. Den är lokal. Högrättsfärs, ja. Det är också fint. Men jag har inte känt någon större skillnad på det. Men det får jag säkert äta upp sen. En köttkvarn ska man väl ha helst då, men... Och förresten, jag kollar mycket på Kapten Mat. Om du någonsin skulle se det här, alltså, hade det varit jävligt kul att laga mat med dig. Skål! Hur blev Majas då? Bra. Superbra! Ja. Mm. Nej men kolla. Spiller? Men... Det är skillnad. När man grillar det så det blir som en viss röksmak. Och inte samma som att smärsa inne såklart. Men ja, annars brukar jag lägga dem direkt på gallret. Den här fick ju faktiskt en nej 10 av 10. Jävlar alltså. Maja håller på att göra negroni. Vi tar en till. De är duktiga för att drinka. De brukar få göra drinka faktiskt åt mig. Eller vad säger du? Ja, ja. Men det är kul. Var det en jävligt härlig kväll i alla fall. Tack för att ni har kollat. Om det var bra så glöm inte att likea, prenumerera för mera videos. Ska vi se om det är någon trött hund där också. Luna, är du trött? Jag har inte fått gosa med dig förra kvällen. Jag har inte gjort det. Då blir det nu. Ha det bra. Hej då. Hallå där. Hallå där. Har du parkerat? Det är inte kanske för jobb. Ja.